Hej, tjena allihopa! Välkommen till en ny video på HL Gamershop. Och idag har vi en gäst. Jaja! Det är Mattis från Matt9S Gaming. Gaming, ja. Tack. Gud, det var länge sedan på Survival-världen här. Idag... Jag har tagit ett ganska långt break för jag har minat så sjukt mycket för att få iron blocks. Iron blocks? Japp, så man kan göra en beacon. Vad sa du? Så man ska göra en beacon. Ah, den nice. Liknande saken. Okej, okay. Nice. Yeah, nice. Och jag har 3 weaver skeletons och det betyder att jag måste döda weavern först. Förklara för mig nu, jag har inte kollat på serien. Alltså, är du långt inne eller liksom nybörjare? Oh nej, jag är skitlångt inne. Jag ska bara döda Weaver nu. Okej. Du ska spela Battlefield 4. 4? Mm. Skämtar du, jag har inga solsen. Solsen? Oh, nu ska jag köra mitt favoritkit. Jajamän. Jag ska köra med mitt bästa jag har. Jag har så jävla proffsigt. Fy fan. Fy fan, ja. Hallå! Hej! Hej! Ah! Fy fan, någon angriper mig från baksidan. Från baksidan? Åh jävlar, vad jävla tank ju! Var har vi solsam? Alltså vad fan gör de med den här? Jag hatar den jäkla stridsvagnen. Stridsvagnen? Mm, den jävla stridsvagnen som kör runt på gatorna. Åh fan, den jävla sniper också. Sniper... Åh oh, herregud, gas. Gas in the town, ja. Oh, damn, a triple. Fy fan, vad jag på detta spelet. I'm leaving, fan. Sorry för att jag svär för mycket. Nej, det gör det. Ja, jag tror att jag får achievement för att svära. Achievement, get. Ja, bara för det kom upp sådär. Hur du? Åh, oh, herregud. Sluta. Hipsters, alltså. Ja, det är just vad det är, men... Okej. Okej. Vänta lite, jag kommer inte på kaffe. Puss, jag ska äta. Okej. Kanske jag kommer tillbaka och då kanske du har slutat att spela in. Ja. Vi ses. Hejdå. Jämmer de sånger om det här. Vi har valt Soul Sand. Då är det dags att gå till Weaver. Woo! Raiden. Vi måste ha ett ställe där han inte kan explodera. Vi har huvudet. Vi har skitlite mat. Vi har solsen, okej. Fuck, detta kommer gå skitdåligt. Nej, jag kan inte ta med hästen. Det där och jag. Eller, hästen då. Lätt. Fuck. Nu har jag bara nu har jag hälften järn. Vad heter det? Järnklä... Nej, rustning. Gis. Ah, jag bor rent. Hatar det. Bidibidibidi! Avenger! Jag äter buttenflesh. Sorry för det. Det kommer ge mig ganska dåligt. Kanske kan dö några kol så på vägen dit. Honnio. Nej! Jag har inte många pilbågar heller. Den bara måste man ha. Nej, det kommer inte gå bra.
Man går skitdåligt faktiskt. Okej, vi spanar den här. Exakt där. Vad har vi det på? Normal. Han kommer att explodera nu som in i jävlar. Jävlar, nu springer han. Kom då. Jesus! Oh shit, yes. Vilken epic battle. Jag märkte inte ens att rustningen rök. Vänta, vad fan? Åh! Vi är så långt hemifrån. Okej, djungeln betyder att jag är ganska nära. Fan, om det blir natt nu. Jag är inte så skyddad. Jag är inte så skyddad, men jag. Ja. Ska vi... Fan, vi har ingen karta på oss. Varför blev jag inte förvånad? Om vi följer savannen. Okej, vi följer stranden. Då tror jag vi ska leda oss till vårt hus. Kanske. Bara kanske. Bara en teori här. Åh! Detta, de här stora träden med bra tecken. Åh fy, fuck nej. Kom igen! Snälla någon. Vi hittar inte hem. Jag känner verkligen inte igen mig. Jag tror inte att jag någonsin har gått här. Eller varit här då. Alltså jag känner verkligen inte igen mig. Herre jävla. Ja. Alltså snälla. Den här episoden är en dålig episod. Det var faktiskt inte. För vi dödade fucking Weaver. Bara typ 3 minuter. Eller. Ni kanske inte tycker det är imponerande. Bara, jag är jättebra på Minecraft. Jag har dödat honom på mer än det. Min menar. Men det är stort för mig. För jag är skitkast på Minecraft, om ni inte visste.
de här guldäpplena har varit med mig typ skitmånga, skitlänge i säsongen. Och nu har jag officiellt ingen rustning alls, vilket gör mig väldigt rädd, ja. Jag vet ju att det finns här, åh, kolla nu, då är det natt. Vad var det jag sa? Ingen armor. Ingen protection. Finding a way home. Borde denna. Jag känner inte igen ett skit av denna. Fucking. Okej. Okay. Anyway guys. Det får rappla upp av videon här. Vi hittar inte ett skit. Så vi får se om vi klarar det hem i nästa episod. But anyway you guys. Tack för att ni kollade på videon. Och ja. Hejdå.